Hej vloggen. Nu ska jag prata om vad en gayrörelse är för något. Ja, en gayrörelse är ju självklart en rörelse som ni förstod, antar jag. Det är då de personer och organisationer som samlar homo- och bisexuella samt transsexuella och värnar om deras rättigheter och intressen. Rörelsen har sitt ursprung från 1920 i Berlin, men även i USAs storstäder, San Francisco, New York och Chicago. Det var i Chicago 1924 som postarbetaren Henry Gerber från Society Human Rights som startade upp en diskussion om homosexuella rättigheter. Påföljderna av detta blev såväl rättsliga som ekonomiska för Henry Gerber.